på plats hos Nordic Flanges Group och med oss har vi Fredrik von Sternig. Stort tack för att du fick komma hit. Tack! För de som inte vet, kan du berätta lite mer vad ni på Nordic Flanges Group gör för någonting? Ja, Nordic Flanges Group består av tre dotterbolag som tillverkar standardflänsar, specialflänsar och avancerade OEM-produkter. Vi har en fabrik i Örnsköldsvik som heter Nordic Flanges AB. Det är en smedja, där smider vi rostfria stål, höglegerade stål och titan. Vi har en fabrik i Kronoby Finland som är ett gjuteri. Vi gjuter aluminium i den fabriken. Och sen har vi en tredje fabrik i norra Finland, i Kallajoki, som heter Feral Components, som är en ren maskinbearbetande verksamhet för metaller. Vi är i dagsläget omkring 98 personer totalt i gruppen och vi har ett litet huvudkontor i Stockholm. Verksamheterna är i de olika tillverkande enheterna. Utöver det så öppnade vi ett försäljningskontor i USA, i Chicago, i januari förra året. Och eftersom vi är på plats är, kommer vi få se lite mer här av, av det senare i reportaget. Här. Precis. Vi är på Nordic Flanges i Örnsköldsvik. Om vi tittar lite på dig, då, kan du berätta lite mer om dig själv som VD? Alltså rent utbildningsmässigt så har jag en högskoleutbildning från Stockholms Tekniska institut där jag läste till maskiningenjör. Under min tid som VD i ett av Ali bolagen så gick jag även en skräddarsydd managementutbildning på Vleurik Management School. Jag har också gått styrelse och managementutbildningar på Executive Management Institute heter de. Jag har med drygt 38 års erfarenhet i olika typer av ledande befattningar som försäljningsdirektör eller VD, den större delen av tiden faktiskt som VD, i bolag som OM Technology, Aliaxis Group som är en belgisk koncern. Jag har varit inom ett bolag som heter AP Industri som ingick i Axel Johnson-koncernen. Och nu de senaste fem åren här på Nordic Flanchers Group som VD och koncernchef. Ja, i den här rollen så tror jag att man har ganska stark drivkraft. Man, man, man vill få saker gjorda, man, man vill se resultat. Jag tror att det är viktigt för mig att, att få mina medarbetare med mig, att, att kunna driva koncernen framåt. Sånt måste man tycka var kul i en sån här position. Och jag har alltid jobbat internationellt så det är också en viktig del för mig att, att, att kunna göra det. Du nämner ju lite resultat här och nu stänger vi ju snart Q1 här, men om vi kollar tillbaka lite på 2023 så ökar ni omsättningen med 14 procent jämfört med föregående år. Vad skulle du säga har varit den bidragande faktorn bakom, bakom det? Ja, till en börja med kan vi säga att de två finska bolagen har gått väldigt bra. Vi har ökat omsättningen både med våra befintliga kunder och fått nya OEM-kunder till de finska fabrikerna. När det gäller den här svenska verksamheten, NFAB, där vi sitter idag, så är en mycket stark eh, orsak till ökningen den, den framgång vi har haft på den amerikanska marknaden som ökade kraftigt under de senaste tre åren faktiskt. Om vi tittar lite framåt här då, nu är vi inne i 2024, och sagt, men kommer vi se en fortsatt tillväxt under året? Ja, eh, förutsatt att naturligtvis konjunkturen ändras sig så, så ser vi faktiskt en fortsatt ökning av, av våran verksamhet. Det är nämligen så att den globala marknaden för flänsar ser man framåt kommer öka med dryga 6% fram till 2028. Men vi har haft en tillväxt på över 19% de senaste tre åren. Och då frågar man sig varför har vi det? Jo, andelen som vi har på världsmarknaden är så liten så vi har fortfarande väldigt mycket att ta ifrån, från de segment där vi är aktiva, från den typen av kunder dit vi söker oss. så Jag ser fortsatt en bra tillväxt, i varje fall någonstans 10 till 15 procent de kommande 3 till 5 åren. Och ni ser stor potential i USA förstår jag eftersom ni öppnade ett kontor där? Ja, och, och som sagt vi öppnade kontoret där i januari 2023. Men de senaste tre åren som vi har jobbat i USA så, så USA är ju en kontinent och framgången vi har fått det, det kommer egentligen från tre delstater. Än så länge har vi varit verksamma i framförallt i Texas och i Oklahoma och till viss del i Chicagoområdet. Men USA är väldigt stort. Det finns väldigt mycket mer att hämta på den amerikanska marknaden. Ja, men precis. Men om vi kollar, igen trots den här ökningen i omsättning så genererar ni fortfarande ett negativt resultat. Hur jobbar ni i dagsläget med att förbättra marginalerna? Mm. Ja, alltså som sagt, de två finska verksamheterna går riktigt bra och levererar ett bra resultat. Det vi har haft problem med är NFAB och det som hände under 2023 var faktiskt att alla tre bolagen hade en väldigt kraftig omsättningstillväxt under första halvåret och visade positivt resultat efter första halvåret. Sedan fick vi möjligheten sommaren 2023 att ta en, en ovanligt stor order till den amerikanska oil and gasmarknaden. Men där var vi tvungna att, att gå ner ganska kraftigt i marginal. Men tillsammans med styrelsen tog vi ett beslut att ta den här orden för att skaffa oss ett namn i det här segmentet i USA. Och det som tyvärr hände då i den stund då vi hade tagit den här ordern, det tar nämligen någonstans 3 till 5 månader att leverera ut en sån här stor order. Så, så blev det en oerhört kraftig fluktuation i stålpriserna. De ändrade sig över 20 procent inom en vecka och så vidare. Och vi hade tyvärr förhandlat stålpriser med rabatt i procent istället för i, i, i rena kronor. Och det gjorde tyvärr att, att den här affären gjorde, gjorde vi en förlust på 6 miljoner kronor på. Under samma tid, under hösten förra året, så, så vek ju konjunkturen för många, många branscher, även för oss. Och vi hade förväntat oss en betydligt högre omsättning på den europeiska marknaden under hösten. Så Ungefär 7 miljoner räknar vi att vi tappade i marginal på det. Tillsammans blir det 13 miljoner och det slog naturligtvis väldigt hårt på verksamheten här i Örnsköldsvik. Men eh, vi har lärt oss av det där och, och vi, vi tog omedelbart åtgärder. Dels med sättet hur vi hanterar inköp av material, men, men också andra åtgärder som gjorde att redan i kvartal fyra var vi tillbaka på den bruttomarginal som det här bolaget ska ha. Utöver det så genomförde vi också en, en omstrukturering, en kraftig omstrukturering av NFAB och den kommer ge en årlig besparing på i runda tal 13 miljoner. Och den är genomförd i december och även kostnaden är tagen för den i december, så den är verksam redan så att säga från första januari i år. Jag förstår. Bara, bara hoppa tillbaka lite, det är intressant också. Den här ordern till oil and gas-marknaden i USA, ska man anse det som kanske lite genombrottsorder, att det var därför ni tog den? Alltså, det var ju första ordern, att få ett genombrott där, eller hur? Ja, inte genombrott, men, men det var en, en viktig kund som, som, som vi ansåg var strategiskt viktig för oss att kunna leverera till och att kunna ge oss en renommé att vara en tillförlitlig leverantör av högkvalitativa flänsar till den här typen av marknad. Det var orsaken till att vi tog beslutet att ta orden. Jag förstår. Och du kom in lite grann på slutet här med bland annat omstruktureringsprogram här på NFAB och så, men hur ser strategin ut för att lönsamhet? Ja, alltså dels som, som jag sa, rena omstruktureringen där, där personalkostnadsmässigt besparar vi cirka 9 till 10 miljoner kronor per år. Och det är kostnaden redan taget, så det är effektivt från 1 januari i år. Utöver det så kommer vi ha effektiviseringsbesparingar på ungefär 3 miljoner kronor. Och de ser vi kommer löpande komma in under året här. Men vi tog också en rad andra åtgärder. Vi ändrade vårt offertförfarande med giltighetstider, vi säkerställde att offerter, att det aldrig mer kan hända att ett materialpris slår så fel i en offert. Vi ändrade förhandlingen med våra stålleverantörer, att rabatten numera är i fasta siffror och inte i procent etc. Så allt det där gjordes redan under hösten, som jag sa, det, det gav oss redan en korrekt marginal i Q4 och det fortsätter nu även i år ser vi. Man kan säga att ni har jobbat med att säkra marginalen i offertförfarandet? Absolut, och har... absolut. Ni står ju här och ska genomföra en emission och ta in cirka 27 miljoner. Mm. Vad kommer ni primärt använda likviden till? Dels kommer vi stärka vår balansräkning med, med ungefär 30-45 procent. Det är ett, ett måste i, i, i läget som det är nu. Vi kommer även också behöva stärka vårt working capital och där räknar vi också ungefär med 30-45 procent. Och det kan låta lite motsägelsefullt att vi ska öka vårt working capital men det här har att göra med att vi köper stål från svenska stålverk såsom Autocompo eller Aleima. Men det finns också möjlighet att köpa stål till ett billigare pris från Asien. Problematiken där är att när man beställer från Asien måste man dels beställa större kvantiteter, man måste betala ett förskott och sen ligger varan på ett, på ett fartyg under en längre tid hit och det binder kapital under den tiden. Men den landade kostnaden kan ge oss ett betydligt bättre pris till kunder som inte har ett krav att det ska vara EUs ursprung på stålet. Sen kommer vi använda 15 procent ungefär till investeringar och det här är främst investeringar i Finland där vi ska fortsätta med vår automatisering. Den automatisering kommer leda till att vi behöver mindre bemanning i Finland, det vill säga att vi kommer öka lönsamheten på de finska bolagen. Och sen har vi räknat med kanske 10 procent i ren omstruktureringskostnad. Det har att göra med egentligen när vi effektiviserar fabriken här i Själevad, där vi så att säga ska bygga om vissa delar för att få en betydligt effektivare produktion. Vi har ju pratat om det här lite grann innan här, men som du sa, i december genomförde ni omstruktureringsprogram Har ni börjat se effekterna från det nu? Ja, absolut. Som sagt, personalkostnaderna minskar ju med 9 till 10 miljoner kronor på årsbasis och det märker vi ju liksom direkt från första januari, så det är definitivt en kraftig skillnad på det. Om man tittar lite grann, vi har, ju haft, vi har haft nästan två år av ganska ansträngt världsläge nu, både med krig och ekonomi och allting. Hur har ni blivit påverkade av det ansträngda världsläget? Jag tror att alla påverkas av det ansträngda världsläget. Jag menar, som du säger, vi har kriget i Ukraina som vi kanske inte ser ett riktigt slut på. Vi har ett nytt krig i Palestina som vi inte riktigt ser hur det ska sluta. Det är väl ingen hemlighet att Kina har ögonen på Taiwan. Det är väl frågan om en tid när och vad som händer där. Utöver det så har vi stora problem med huthirebellerna i Röda havet som stör fraktfartyg. Det här påverkar väldigt, väldigt många bolag i världen och det leder också till en osäkerhet. Man blir försiktigare och det påverkar i slutändan även oss. Jag förstår. Lite grann avslutningsvis, här. varför bör man som investerare titta närmare på Nordic Flanges Group som en potentiell nästa investering? Ja, jag tycker att Nordic Flanges Group AB har eh, vidtagit kraftiga åtgärder för att se till att Nordic Flanges AB i Örnsköldsvik nu ska leverera resultat och gå med vinst. Och då har vi en vinstdrivande fin verkstadskoncern. Eh, vi har vidtagit alla de hårda åtgärderna med omstrukturering, vi har tagit kostnaden. Vi har genomfört en rad effektiviseringar. Vi har under de senaste fem åren investerat kraftigt i nya maskiner, i automatisering. Vi har en modern maskinpark. Vi har i den strategi som vi jobbat fram lyckats otroligt väl. När jag kom till koncernen så hade vi en OEM-andel i koncernen som var en bra bit under 10%. Idag ligger vi på dryga 40% OEM. Traditionellt handlade vi egentligen med nordiska distributörer och vi har övergått till att jobba med riktade distributörer till speciella branscher. Vi jobbar med OEM-kunder eller med agenter, så vi kan välja den typen av kund och segment där vi kommer till vår rätt, där vi kan ta betalt för våran kvalitet. Och därför kan jag tycka att den aktiekurs vi har idag som ligger på omkring 14-15 öre, vilket ger ett totalt börsvärde på cirka 12 miljoner kronor, är extremt orättvis ärligt talat. Den här koncernen omsätter idag över 200 miljoner kronor. Vi har två väldigt bra och lönsamma bolag och vi har en, en bra plan att få det här NFAB att bli lönsamt, förhoppningsvis, redan till halvårsskiftet. Jag tror att det är en väldigt bra investering. Jag har ju själv privat investerat redan när jag började här och jag har varit med på emissionerna och jag kommer definitivt vara med på emissionen här nu också. Stort tack för att du tog dig tid att träffa oss idag och all lycka till framöver. Tack så mycket.